Det är härligt att det är en liten hinderbana ut. Ja, det är det. Utanför och där inne. Överallt är det. Ja. Härligt. Ut med grönkålen på avhärning ett par dagar så ser vi om vi... Det beror på lite grann vädret. Helst en vecka, men jag tror inte det blir det. Jag har hälsning för den nu för att jag har gödslat dem. Jo, men det... Oh. Aj. Bra jobbat. Gick det bra, mamma? Jättebra. Jag kommer igång med motoriken. Nu har vi satt 3 bäddar gul lök, 3 bäddar röd lök. Det är skönt att ha det i backen i alla fall så är det inte så himla bråttom med resten. Tejpa igen så att en bommade varje och när den kommer till rätt ställe, vilket är här, så släpper vi ner en bombana. Bra. Ja, så håller man på. Rad upp och rad ner. Kryper fram. Så sakta är man på fyrestriften så går traktorn väldigt rakt. Funkar att hoppa ur rytten en stund. Skulle ju även kunna åla om den här traktorn på den här växeln. Bombönor. Vad hänt man? Jag tror att det var en grop där på slutet av bädden. Det är det här jag sitter och väntar på. Stopp! Stopp, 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 stopp. Det var nog lugnt. Kör vi igen. Så här tror jag många sitter just nu och försöker lösa små problem. Här är en riktig klassiker. Norrländsk växtodling finns i massa upplagor, funnits med sedan 50 år tror jag det står här någonstans. Den är god, handfast. Mycket av det som är i den här boken, eller bladet, det har man ju koll på om man håller på några år. Men det som finns här, det är alla de här tabellerna. Där man kan, ja, kolla tabeller helt enkelt, så man får lite mer hjälp. Det här är också ett ogräs lexikon. Ja, massa olika information, ganska grunt, övergripande, men väldigt handfast och ja, klassiskt. Speciellt med den här muggen. Ni som vet, ni vet. En annan bok vi kollar ofta i, inte just med ogräs kanske, men framförallt med gödsling. Det är ju den här boken, Odla till försäljning. Det finns flera delar, flera böcker. Min dotter har förädlat den lite grann med lite klotter här. Grattis. Ylva Lundin, Sanna Mattsson, Ringqvist och Jonas Ringqvist har gjort den. Den är väldigt bra just för sättet vi odlar grönsaker på, så har de brutit ner det. Och det handlar mycket om att balansera skörd och gödsling. Då är den mycket bättre än den. För den här handlar ju inte om grönsaker, den handlar ju om allt. Mera. Och såklart så spiller man inte kaffe på dem. Jag har hört familjer där liksom när man generationsväxlar gården.
då är den här liksom en del av generationsväxlingen. Nu får du överta mitt exemplar av norrländsk växtodling. Ja, den är ju en riktig klassiker. Borde man rama in, skriva en bok om boken. Det vi hoppas söker i de här böckerna då, det är ju hur vi ska göra med de här tåtlarna, tuvorna, nere i landet. Planen, jag ska nog ringa min svärfar. Det är en doping för våran gård. Det är att min svärfar, Amandas pappa, har varit med och skrivit och gjort den här. Några upplagor eller någonting. När man kommer med harven nu och det ligger en tuvtåtel så har den liksom ingenting att krossa den mot. Det blir bara väldigt mjukt. När man går där ute i harvningen så liksom bryter man fotleden av sig för att det är så luckert. Och att köra med en harv då, dels så våran traktor med smala däcken kommer att gå tungt. Och harven kommer inte ha någonting att volda mot. Så min plan nu är att sätta på jordfräsen bak. Jag ställer upp en rad. Vi har börjat fräst. Så här såg ju mycket av tutåten ut efter att vi hade kört på betesputsen. Ligger fullt med sådana små här. Och fräsen gör ju någonting liknande. Jättefin fräsning, men det här är de största bitarna man hittar. Ja, farsan fräser så mycket han hinner nu, han ska till banken sen. Jag ska jobba. Jag ska på... Jag ska komma efter honom här och börja kupa upp drillarna. Bryt bult! Nej, en annan sak. Nej. Ja, stopp. Okej. Okay. Jag ser den här är en bricka istället. Så att en buntar, två buntar. Jag drog av så jag kan ta sig. Ur bunten. Ja, farsan, vi har kört klart det här ikväll och ja, så gick det inte att sänka ner jordfräsen helt plötsligt. Då började man direkt tänka att nu är det någon lyftarmskontroll eller dra. Men det var ju där. Det är små grejer hela tiden. Det är bara rikta den där och se glad ut. Kanske måste beställa mer frö. Räcker det här?